Ja, nu är verkligheten i fatt. Det gick så pass bra som många hade trott. Hur känns det nu då? Du verkar som du är ofantligt lycklig och lättad där nu. Jag är jätteglad och jättenöjd över mitt utträdande. Jag är bara så tacksam för alla som har röstat och alla som har stöttat mig. Alltså, jag är så glad. Vad kommer du minnas direkt ifrån när du vann, när de ropade upp ditt namn? Alltså, jag kommer bara minnas jublet, bara känslan inom mig och bara, det var så mäktigt. Hur kommer du hinner inte tänka på det nu, men hur kommer du, vad kommer det här betyda för din karriär då? Wow, vilken svår fråga, men alltså, det här är bara början. Jag älskar det här och jag vill bara fortsätta med det här. Och det, alltså, jag vill verkligen göra det här. Man hörde redan på genrepet att det var många som tyckte om din låt, men det är inte samma sak som att det till 100% alltid går fram i tv-rutan. Hur upplevde du det? Nej, det var, alltså jag vet inte, alltså jag förväntade mig ingenting. Jag skiter i resultatet, jag förväntade mig ingenting. Och nu står jag, och nu har jag gått till final. Så, alltså, jag är så tacksam för allt, verkligen. Alltså. Kommer du ihåg det som jag sa till dig här nu förra intervjun i förrgår? Att allt är möjligt. Mm. Allt, man kommer dit man vill. Och har du kommit så här långt med din röst och en sån här bra låt, hur kan det då bli sen i ditt liv? Jag vet inte, alltså jag ska inte ta något för givet. Så, mm. Men du har framtiden framför dig och har en fantastisk röst och radioutstrålningen. Jag lyckönskar dig och ha en trevlig kväll. Du är värd all framgång. Du har kämpat och du bevisar att man kan komma dit man vill. Precis. Följ er dröm. Det är det viktigaste budskapet idag. Vi tar med oss det. Ja. Stort tack. Det är jag som ska tacka. Tack själv. Lycka till. Tack. Stor kram på er.